Då så, har vi uppgift 2336. Och det handlar om att jag har en tråd och av den här tråden så ska vi lyckas göra en rektangel. Och den här tråden, om jag skulle sträcka ut den, vilket som ni ser jag har stora problem att lyckas med, går inget bra alls. Så, nu lyckades det. Den här, vi säger att den här är 48 cm lång. Ja, vi ska göra en rektangel av det. Låt säga att vi, något djur skulle gå och beta eller något sånt här, eller vad vi vill nu ha den till. Så det minsta vi kan göra den, det är ju att dela mitt itu. Och det innebär då att det längsta den här sidan kan vara är 48 delat i 2 som då är 24. Det är det längsta den sidan kan vara. Sen så får vi ju ta bort lite, för är det så att den sidan är 24 och den sidan är 24, det blir ju inte mycket mellan de här emellan liksom, utan då får vi ta bort x, 24 minus x heter den sidan och den där sidan heter x. Så att beroende på hur stor x är så kommer den där sidan då att minska. Och fråga A var att vi ska skriva ett uttryck då för den andra sidan. Och det måste vara 24 minus x. 24 är där den mest kan vara, för 24 och 24 är 48. Minus x, vi får ta bort det som den korta sidan kommer vara. Formen för att räkna ut den här arean, när vi räknar ut arean på en rektangel, så vet ni att det är basen gånger höjden eller sidan gånger sidan. Och då skriver vi att y då är lika med x gånger x, nej, x gånger 24 minus x. Där har vi då en formel på hur man kan räkna ut vad x är. På C-uppgiften så frågar man för vilka värden på x är y lika med 0. Vad är x om y är 0, frågar man. Och det är en av nycklarna att förstå frågan i uppgiften. Vi ska alltså ta reda på vad är x om y är 0. Och då använder vi oss av den här ekvationen, formen vi kommer fram till. Och så byter vi ut y mot 0, för vi ska ju räkna ut vad x är när y är 0. Och då skriver vi upp 0, x, 24 minus x. Och ni som har koll på nollproduktsmetoden ser att första x blir 0 och x2, 24 minus något som blir 0, måste bli 24. Så att svaret på C är alltså x är 1 är lika med 0 och x2 är lika med 24. På fråga D så frågar man för vilket värde på x är y störst. Vi ska alltså ta reda på när y är störst. Och det enklaste sättet att ta reda på när y är störst, det är att vi gör om det här till en andra grads ekvation som vi kan lösa med PQ. Och då multiplicerar jag in x:et så jag får 24x minus x upphöjt till 2 är lika med 0 där då. Jag skriver i en annan ordning. Kanske var dumt, vi sätter nollan här tror jag.
minus x2 plus 24x. Det första som vi tittar på innan vi börjar lösa den, det är att vi har ett minustecken. Ett minustecken här. Och det här minustecknet talar om att vi kommer få en maximipunkt. Vi kommer få reda på det största y-värdet. När vi hittar symmetrilinjen så kan vi räkna ut vad den maximala arean av den här rektangeln då är. För att kunna lösa det här måste vi bli av med minustecknet. Och det vi gör egentligen är att vi delar med minus 1 på båda ställena. Och då får vi x2 minus 24x. Och vi markerar vad som är p-värdet. P är minus 24. Och om vi följer halva p bytecken. Hälften av minus 24 är ju då 12. Plus minus roten ur. Man ska ta kvadraten på det vi får. Vi har fått 12. Då tar vi 12 gånger 12. Och det är 144. Och så ska man ju ta minus q. Men vi saknar inte q-värde. Däremot så vet vi att den här kurvan kommer då alltså börja här vid. Men vi är ju endast ute efter högsta, största värdet till att börja med. Då börjar vi titta. Halva p och bytecken. Det var alltså 12. Det här är det vi kommer använda för att lösa uppgiften. För det här är det samma sak som symmetrilinjen. Symmetrilinjen kommer alltså vara 12, så att här i mitten kommer x vara 12. Och då ska vi ta reda på vad är y när x är 12. Och då kan vi göra så att vi tittar på den ursprungliga ekvationen här vid. Vi skriver om den här borta. 24 gånger x minus x är 42. Och så istället för x för vi in 12. Och så för vi in 12 där också. 12 gånger 12 är 144. 24 gånger 12 är ju inte sådär. 24 gånger 10 det är 240. 24 gånger 2 är 48. 288 måste det där bli. 288 minus 144 är det samma som 144. Och då har vi räknat ut vad y är och vilket som då är maximipunkten. Så den här maximipunkten, den har koordinaterna 12 och 144. Och det maximala värdet på den här arean är 144 kvadratcentimeter. Det är det största som man kan få här. Och det får man när den sidan är 12 och när den sidan är 12. 12 gånger 12 är 144. Vidare så frågar man efter jo, värdet på x missar vi. Värdet på x missar vi. Detta blev fråga E. Då får vi ta D här då. Y och sen så Y är störst. När x är vad då? Då pratar vi att Y är som störst när vi har hittat symmetrilinjen. Och symmetrilinjen, det var ju 12, så svaret på det är alltså att x är lika med 12. På f frågar man på vilka värden är x möjligt? Vad kan x vara för något?
Och då får vi gå bort och titta här. Och då har vi x-värdet här som är 0. Och vi har x-värdet här borta som är 24. X får alltså vara mellan 0 och 24. Och då skriver vi det som att x måste vara större eller lika med 0. Eller x måste vara mindre eller lika med 24. Och där fick vi in f också. Hoppas ni löser det.